Då går det 15. Vad tycker du om det här? Det här är helt underbart. Jag var ungdomsledare här på UKM i fjol och det var vilka fina ungdomar och vilka talanger. Det är helt fantastiskt. Vad förväntar du dig idag? Mer skönsång och mer musik. Precis som förra gången. Kan det bli lika bra som förra gången så blir det kanon. Det blir det. Vad tycker ni om det här med UKM då? Det är jättekul. Eller ja, det verkar jättekul och spännande. Ja. Håller ni på med någon konst eller musik själva? Nej, alltså jag har spelat piano och lite sånt där. Åh, jag med. Ja. Hej, vad heter du? Helena. Och vad har du gjort för någonting? Jag har målat av några av mina favoritband och skrivit deras namn på en stor plansch. Hej. Vad tycker du om att vara med i UKM? Alltså jag tycker det är väldigt kul att visa lite min musiksmak. Hej. Kul att så många kunde komma och vill hälsa hjärtligt välkomna till UKM Storfors 2013. Och i år så vill jag presentera en väldigt speciell grej vi har. Det är vår egna UKM-app som ni kommer kunna läsa lite mer om bidragen på. Ni kommer även kunna rösta, alltså betygsätta bidragen. Och här ser ni en länk. Så efter bidragen så är det bara att ni går in och röstar och betygsätter och har er. Jag fick inte inspiration från något ställe, men det bara kom. Vad föreställer ditt konstbidrag?
En drak. Mamma med sina ungar. Hur länge har du kommit konst? Jag har målat så hela mitt liv. Och så ställt upp det 50 år innan här. Men var fick du din inspiration av till dessa drakar? Ja, fantasyböcker och film och sånt. Där ser man. Rebecka, hur har det varit att vara med och arrangera UKM? Att arrangera UKM, det är alltid jätteroligt. Det är ett bra gäng som är med och hjälps åt. Och vi hjälper varandra och så till så det blir en bra festival. Ja, Gabriel, hur har det varit att arrangera? Det har varit kul. Det fick bra resultat också. Jag är nöjd med kvällen. Ja, hur många fick ni på scenen? 7 stycken scenframträdanden och 11 konstnärer ställde upp. Ja. Rätt bra resultat tycker du? Det tycker jag absolut. De har haft svårt i Värmland, men vi lyckades, det tycker jag. Och publiken, den kom? Den kom som vanligt i Storfors. Det är alltid mycket publik i Storfors. Och det som arrangörer är roligt såklart. Ja, det är klart man vill ha publik. Det är absolut.